Det är dags för utan att tveka ska panelen förhålla sig till uppmaningarna på sin skärm. Och vi ska prata om ministrarna i den nya regeringen. Vem tycker ni ska bli utrikesminister? Pia. Ja, då ska ni vara välkomna. Jag säger en applåd till Anders S. Nilsson, nu utrikesminister. Ja. Och nu har jag en tittarfråga här. Mm. Nu undrar jag här, Annika, vad kan hon bli, säger de i Örebro? Ja. Ja, och hem, säger de. Det finns ingen vänsterpartist i regeringen. Är det synd om Sjöstedt? Är det synd om Sjöstedt? Ni sa det synd om. Är det synd? Synd om. Är det synd om Sjöstedt? Om Sjöstedt. Ja, Sjöstedt. Jonas Sjöstedt. Nej, den frågan kan man inte ställa så. Är det, borde det vara någon vänsterpartist i regeringen då, Annika? Nej. Nej, inte. Det är klart inte ska vara. Det, ingen vill bli demokratiminister, visade sig i en undersökning, Robert. Jag kan bli det. Du kan bli det? Ja, därför att jag vill vara med och regera. Ja, okej. Okay. För jag är rödhårig, ja. Rolig, ja. Och räck fram. Räck fram, ja. Okej. Okay. Ja. Är Annie Lööf så rätt fram egentligen? Ja, hon är inne i helvete rätt fram. Ja. Och jag ska förklara exakt varför. Ja, gör det. Hon är så inne i helvete rätt fram. Därför att hon pratar precis, hon kan säga precis vad fan hon vill. Ja. Och vara jävligt tydlig och komma undan med det för att ingen förstår riktigt vad hon säger. Ja. Tycker du att hon är rolig? Ja, jag blir så jävla förbannad! Parlamentet kommer tillbaka nästa vår och då med mig som programledare. Pia Johansson, en kvinna. Ja. Är det på tiden att vara programledare? Det blir jag. Jajamensan! Ja, härligt det ska bli. Tack för det. Tack så jättemycket, Pia. Tack så jättemycket, Annika, Robert och Micke.